Jag heter Tobias Parente Lindblad och jobbar på ett förlag som heter Dokumentpress. Vi både ger ut och distribuerar böcker som är fokuserade på alla sorters gatukultur. Sånt man kallade ungdomskultur förr i tiden. Lite svårt ord nu när folk dör av ålderskrämpor som har varit del i den här ungdomskulturen. Filmen Andy Freunde till Vännerna är gjord av 4 stycken personer i Berlin. Filmen börjar med, den öppnar på en tunnelbanestation i Berlin där trumpetaren Richie Koch tillsammans med graffitimålaren Sast hänger. Sast har en stor platta med papper på och en tuschpenna. Och i takt med att Richie Koch börjar improvisera på sin trumpet, bara jazz-improvisera, så börjar Sast teckna, skriva bokstäver, skriva bokstavstecken till musiken. Och i takt med att Koch drar upp tempot så följer Sast med och kör så papper efter papper efter papper. När han har en bunt papper så stoppar han dem i ett kuvert. Och nu blir det lite, nu sabbar jag storyn här för er som vill se det. Kuvertet tejpas fast på nästa tunnelbanetåg som kommer in. Det kör vidare till nästa station där trummisen Christian Marien och dansaren Amigo river av kuvertet som sitter med gaffatejp på vagnen, på utsidan av vagnen. Plockar fram skisserna eller teckningarna som Sast har gjort. Trummisen Christian Marien, som bara har med sig trumpinnar, börjar lira en takt som han ser i det här på olika saker på stationen. Samtidigt som dansaren Amigo börjar dansa. Filmen är 7-8 minuter lång och den börjar med ganska långsamma klipp mellan de här två stationerna för att i slutet öka takten. Men det är ganska tydligt, en ganska tydlig idé om kommunikation genom graffiti eller genom skriven, handskriven text som faktiskt har rytm. Det tänker man kanske inte så ofta på, men graffiti i sig är väldigt, väldigt rytmiskt. Och det som man här med skriven text, musik och dans framför blir en väldigt, väldigt cool enhet.